I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Vilka av punkterna? Då har vi fått punkter, så då börjar vi med att skriva upp dem. A-punkten, den heter 2-1. B-punkten, den heter 3-1. C heter -5-1. D-punkten heter -3-4. Och nu så undrar vi vilka eller vilken av de här fyra punkterna ligger ovanför x-axeln. Och då ritar vi upp ett koordinatsystem. Och då har vi ett koordinatsystem här och över x-axeln. Vi har ju x-axeln här och y-axeln på uppåt. Och de som ligger över x-axeln, det vill säga då är vi ute efter vilka punkter är här uppe, så där jag markerar med rött lite så här. De punkterna. Och då sätter vi in och tittar nu. A-punkten 2-1. En punkt, det skriver vi ju alltid med x först och y sen. Det vill säga här är ju då x är en 2 och y är en 1. Då går vi uppåt och den punkten ser vi att den ligger inom det området som vi ska som svara på frågan. Så A är helt rätt. B, då har vi 3-1. 3 på x-axeln, minus 1 på y. Den hamnar här och den ligger under, så den är inte rätt. Utan den ligger inte enligt den uppgift som står. C, då har vi -5 på x-axeln och en 1. Det vill säga här kommer den uppe. Den kommer här och C ligger också inom det här området som punkten skulle ligga i för att svara på uppgiften. Slutligen -3-4. -3 på X, -4 på Y. Den skulle komma här nere. -3-4. Den skulle komma här. Och den ligger ju inte i detta område. Så det är också galet. Så de rätta är ju då C och A.